Det här är vårt hem. Idag står vår planet inför flera miljöhot och en av de största är miljöboven bilen. Trafikens utsläpp hotar både våra växter och djur, men även hela jorden, vårt hem, är i fara. Vill vi rädda det som finns kvar måste utsläppen minskas, och det är snabbt. Det finns små saker du kan göra. Har du möjligheten, välj bort bilen och åk kollektivt. Det tjänar både du och naturen på. För även små val gör skillnad. Res med grönt samvete.